Vem har vi framför oss? Jajamän, Sergio Håkansson på 27 år, bostad i Värnamo. Yes. Vad tänker du sjunga för oss idag, Sergio? Idag ska jag faktiskt sjunga en egen låt. Var en gång för länge sedan jag ville snusa och pengar mycket mer den dagen. Jag kollade mig omkring, men det enda jag såg, det var ingenting. Och vad ska jag göra? Jag kan ju knappast sitta och röka. Jag gick mot ett diskotek, och där var trycket ganska så segt. Det kom fram en flicka, hon drog fram en 20 ur sin ficka. Gabby. Tack för att du har. Jag får det femman igen. Oj, det blev lite hiphop där på slutet också.